Ja, då var det dags för liten fredagsfilm igen. Och den här gången tänkte jag ta med er på min joggingrunda i Hammarnäset State Park. Så häng med. Här springer jag för det mesta på gångvägen som är precis bredvid. Men det är lite svårt att köra bil där, så att vi kör på vägen istället. Men ni får i alla fall en hum om hur det ser ut. Det här är alltså Hammarnäset State Park, en av Nordamerikas kändaste fågelparker, Bird Sanctuary. Och hit kommer folk för att kolla på fåglar från hela USA. Och det är som sagt en state park, så den är skyddad. Otroligt fin. Och där är ett hus, såg ni. Det är ett av strandhusen, så här beach house. Och där finns det lite glass och korv och såna grejer på sommaren. Nu på vintern är det ju stängt här inne då. Som ni ser så är det ganska grönt fortfarande. Våran riktiga höstfärg har inte kommit än. Nu har vi för sig mycket barrträd just i parken här, så att det är grönt nästan året om. Men som sagt, här springer jag. Och i den här parken, det här Turkey Trot, det här tävlingsracet, kommer att gå av stapeln på Thanksgiving Day. Nu är det inte säkert om jag kan vara med eftersom jag har problem med höft och rygg. Men förhoppningsvis kan jag vara med. Och nu ser ni ju inte, men Long Island Sound, alltså vattnet ligger här precis bakom Alvast till höger. Riktigt, riktigt fint. Och ni ser ju gångstigen där. Där är jag för mesta brukar springa. Om man tittar lite åt andra hållet så är det mera vidder. Och här är det då förbjudet att gå, och det är bara fåglar. Här ser vi lite folk som är ute och går med hundar och sådär. Det brukar vara mycket folk här, särskilt på helgerna, som promenerar eller som är ute och joggar eller ute och går och cyklar eller ja, hänger med familjen helt enkelt. Som ni ser nu, en vanlig torsdag som det är idag. Det är ganska öde här i parken. Så det är lite skönt om man är, som jag, ledig mitt i veckan. Kan man vara och springa utan att behöva trängas. Och jag kan ju filma och köra samtidigt här eftersom det är 20 miles per hour är hastighetsgränsen här. Så det är väl en, vad är det, 30 km i timmen. Här är alla mina favoritsträckor. Jag gillar att dra på ordentligt. Det är skönt när man springer och ser liksom vidder, tycker jag. Jag gillar ju för sig att springa skog också, men just när med vidder är något särskilt med. Och som ni ser så är det ju ganska fint. Så att det är ganska skönt att bara ligga och springa och låta benen gå. Och det är givetvis i kombination med att kanske springa i skog och få lite mera variation och lite mera inte så himla platt och påfrestande för knäna. Men som sagt, den här parken är otroligt skönt att ha. Och jag bor ju då, vad kan det vara, 5 minuter med bil från parken. Så att det känns otroligt lyxigt. Och särskilt då på hösten och på våren. Sommaren är det så hysteriskt mycket folk här. Då är det som Playa del Inglés med kampare och badgäster. Så att då brukar vi faktiskt inte hänga här så mycket. Men nu på hösten är det ju som sagt fantastiskt. Och snart kommer vi att komma till The Gates, så du är alltså ute ur parken. Och det är där jag brukar springa till och sen vända och sen tillbaka hela varvet. Och det är ganska på pricken 5 miles, så det är alltså 8,2 kilometer. Något i den stilen. Här ser man ju lite schyssta höstfärger som börjar komma här. Jag var uppe förra helgen i norra Connecticut, och där var det hur mycket höstfärger som helst. Så det har kommit mycket längre där.
vi nere vid kusten är lite sena, men som sagt, det kommer och det är otroligt fint, tycker jag. Och här ser ni the gate. Det är här man kör in och här måste man betala entréavgift på högsäsong, men nu på hösten och vintern så är det helt gratis. Ja, det är konstigt att filma sig själv när jag kör, men det går ju det med, det är ingen polis här. Nu måste jag byta fil, så att det här var fredagsfilmen. Hej hej!